Now I would like to invite Her Majesty Queen Silvia of Sweden, the founder of the World Childhood Foundation, to give her keynote address. I'm grateful and proud to be joined today by my supporter and partner in the fight against child sexual abuse and exploitation, my daughter, Her Royal Highness Princess Madeleine, a mother of 2.5. Princess Madeleine has been instrumental in bringing the World Childhood Foundation to the world of social media and campaigns, using new platforms to raise awareness about child sexual abuse. Hur är det att jobba tillsammans så här? Ja, jag tycker det är underbart. Det är härligt. Det är naturligtvis alltid föräldrarnas önskan att man har någonting så pass gemensamt med sina barn också. Så jag är väldigt glad och stolt. Därför här har vi en idéspruta som har utvecklat olika kampanjer som jag tycker är fantastiskt bra. Och det är ju inte bara thank you-kampanj men också Eyes Wide Open. Men kanske du vill berätta om det som jag tycker det är fantastiskt bra. Ja, du fick ju, prinsessan fick ju höra igår att du för facklan vidare i källordarbetet. Hur känns det att höra? Det vet jag aldrig. Ja. Det är underbart att mamma har en sån tillit till mig och jag hoppas att jag kunna föra facklan vidare. Men det är svårt att fylla mammas skor på samma sätt. Men jag kommer göra mitt bästa. Det är jätteroligt att kunna hjälpa mamma i den här frågan i och med att det är en väldigt tung och rätt jobbig fråga som vi arbetar för. Och på det sättet, om jag kan hjälpa mamma att och underlätta för henne så gör jag gärna det.